Jag heter Amelie Sörenby och jag har pluggat ekonomi, teknik och design på Södertörns högskola. Jag valde det här programmet för att jag tyckte att det svarade kanske på alla mina frågor när det kom till just en utbildning. Jag är intresserad av ekonomi. Jag tycker teknik är spännande och jag har alltid haft ett intresse för vad ska man säga, mode och design också. Det bästa med programmet var absolut lärarna skulle jag säga. Jag tyckte lärarna var otroligt duktiga, kompetenta och gav väldigt mycket av sig själva också. Sen skulle jag även säga de som jag pluggar ihop med. De man pluggar ihop med är ju faktiskt personer som innehar samma intresse. Och vi kunde utbyta väldigt mycket kunskap med varandra. Så att genom den här utbildningen så har jag träffat kanske vänner för livet också. Också att de blandade utbildningen på olika skolor med för att få ut det bästa av alla delarna. På ekonomidelen pluggar allt från ekonomi till marknadsföring. Där sitter man ju kanske enbart som vanligt bakom skolbänken. Har vanliga föreläsningar. Men pluggar som vanligt egentligen. När det kommer till just teknik, den hölls ju på KTH, den utbildningen. Där är det lite mer fysiskt. Där fick man testa och plocka isär olika typer av apparater för att kika på vad är det som har byggt upp den här produkten. Och på design där är det mycket visuellt skulle jag säga. Och det har jag tagit med mig in i mitt dagliga arbete med. Att man kanske inte behöver göra exakt som alla andra har gjort 20 år tillbaka inom försäljning eller business to business, utan våga testa något nytt. Och det har jag absolut tagit med mig från den utbildningen som jag studerade.